Idag ska vi titta på några av Hemnets mest unika bostäder. Som till exempel att trähuset var 550 000 kronor. Ånge kommun. Och för de som undrar bland annat mig själv så ligger ju Ånge kommun då här. Mitten av Sverige ungefär. Låt oss kika vad man får för sina 550 000. Jag ser brygga, jag ser sjö, jag ser unik byggnad. Det går som en liten sån här, det är som en barbapappa. Man har slängt upp i trädet, bara flyttat in. Hängmatta, grillplats. Fy fan vad trevligt. Sparsamt med grannar och antagligen långt till närmsta Ica. Vi är mitt ute i ingenstans, man blir inte störd. Men det är perfekt, det är fan gillar grannar. Man blir lämnad i fred, man bara usch. Det är jag och igelkottarna. Vi kommer in i byggnaden, vi har ju då någon liten specialbyggd pall. Vi har utsikt över vattnet, trevligt. Glasrutor. En spartansk inrätt får man väl säga än så länge. Det är en solstol och det är den här pallen där. Och det är det. Men ens hem ser fan ut som ett, det ser ut som ett riktigt UFO. Alltså, det ser ut som ett UFO landat. Jag vet inte vad det här är, det här taket. Eller vad är det som ligger här? Har någon liksom hoppat fallskärm och fastnat? Jag vet inte. Vad gör den här presenningen här? Det är lite oroväckande. Läcker det in? Jag vet inte. Men där är ju den i alla fall. Där är ju solstolen. Så att jag antar att man kommer då. Man går väl upp här och kommer in här då. Vi har grillplats här. Kan man sitta på sommaren. Grilla korv. En liten balkong eller någonting. Kan man sitta här och få inte röven på de här trädpinnarna. Vi har nått lite, någon liten byggnad här. Naturdetaljer. Hallen då. Ja, det finns ju, du har ju plats till småskit åtminstone. Det är mycket förvaring. Men det är som tusen bara små hyllplan där du kan ställa skit. Kanske en liten mante, kanske en liten mössa. Ett anatomiskt öra kanske om man vill ha det. Det finns mycket plats till förvaring. Det är ju alltid något. Lite psykedelisk byggnad måste jag ändå säga. Helt sjukt för det är mycket sådana här hyllplan. Hur ska jag inreda det här på bästa sätt undrar jag. Det är kanske därför de bara satt in den här träiga solstolen. Det får man ju inte röven att sitta på. Men ja, vi har ju de här då, de har en till sån här pall. Och sen, ja, det är ju typ det. Det är lite konstigt. Jag menar, det finns ju inga möbler här inne whatsoever. Men här är ju en trappa upp i alla fall. Kommer in genom hallen, här ska man sitta. Och sen så är trappen upp. Kallt på vintern tror jag. Det är inte mycket, jag ser inte mycket isolering. Jag ser draperier ser jag. Jag ser en kupol, jag ser fönsterrutor. Och sen är det ju bara trä. Och jag antar på andra sidan träplankorna så är det ju bara nature. Så skitkallt på vintern och svinvarmt på sommaren skulle jag gissa. Man vet att det blir varmt när man har så mycket fönsterrutor. Men det blir också kallt för att alltså, jag menar det här är ju något tyg. Men det isolerar ju inte. Jag menar jag ser ingen isolering här whatsoever. Man vet att när det blåser och snöar, det blåser in snö här ju. Det gör det ju. Alltså du får ju silvertejpa igen springorna för att inte frysa ihjäl. Jag ser ingen kamin, jag ser ingen el, jag ser inget rinnande vatten. Jag har många frågor. När ska jag vara i den här liksom träbyggnaden? Men jag antar att det här är väl sängar då antar jag eller något. Jag vet inte fan, så pittoreska är de. Jo, här kan man sitta. Nej, inte så liten pall. Det är många sådana små märkliga sittytor bara. Man ska sitta och blicka ut. Det är coolt, men det är nog inte så praktiskt. Jag menar, jag ser ju hur de nästan lyser genom springarna. Jag tror fan inte det är isolerat whatsoever. Men du får bunker. Jag tror inte den skyddar så mycket, jag tror det är en jordkällare. Men ändå, och sen den här då, den här lilla ufot. Den här lilla nöten kan man ju sitta i. Chilura, dricka en kanna kaffe och grilla. Här har vi något. Är det bastu eller utedass? Ingen vet. Jag såg inget, jag har inte sett något rinnande vatten. Så du skiter ju i en spann, det är ju 100%. Man kommer att skita i ett hål. Frågan är, gör jag det här inne? Jag vet inte riktigt. Har vi ett hus till? Tror vi det finns el och rinnande vatten i detta huset? Tveksamt va? Otroligt tveksamt utifrån bilderna. Här kan man sitta på sina vik-upp-stolar och chilla. Det finns inte mycket att hitta på här. Här kan man sova. Även detta huset spartanskt inrätt. Det hade ju behövts en kamin hade man ju behövt som man kunde elda. Kallt som fan här inne. Rått bara. Fuktet. Men som sagt, väldigt fint utanför huset. Du kommer ju nära naturen, minst sagt. Jag är inte säker på om jag vill komma så nära naturen. Finns det en väg ut hit så jag kan köra bil eller måste jag vandra ut hit? Det är oklart. Men här bor du i alla fall. Som sagt, långt till närmsta civilisation, men... Ja, är du intresserad? 550 000 är inte speciellt dyrt, det är rätt billigt ändå. Men som sagt, du får ju tumma på lite kvalitet så här bekvämligheter så att säga. Men okej, om det är trähuset inte passar dig så har vi även ett hotell och vi har ett trähus till. Så att, chilla, någonting kanske är för dig. Vi lägger på lite mer pengar, dubblar insatsen här, 1 000 000 kronor. Visby, närområde alltså på Gotland. Definitivt en mer attraktiv plats att bo på. Direkt så känner man ju så här, Sagan om ringen. Titta på det här liksom staketet, det skyddar ju inte för shit men det är väldigt fint. Jag ser glas. Det är ett litet hus, mycket mindre hus. Vi kanske letar och värmer upp. Detta kanske är isolerat, jag vet att vi får sitta. Det ger ju verkligen så här trollpacka energy. Men det är väl kul att vara en trollpacka, tänker jag. Det finns ju värre saker man kan vara. Ja, du kan ju flytta, du kan köpa det här huset och flytta ut här och leka trollpacka all you want. Vi har någon ranglig stege. Litar inte på den stegen. Vi har liksom vikingadetaljer. Vi har döda djur. Även här, inte så mycket grannar. Det låg ju ganska nära Visby dock, så det ligger inte så off. Men det ser
ser jävligt off ut när man tittar så här. Även detta spartanskt inrätt får man ju säga. Jag ser en träpers igen, jag ser lite tyg på väggarna. Här är något shit och där är något shit och en liten sittyta och det är typ det. Ser ingen... Nej, jag kan meddela detta inte heller isolerat för jag ser fan mig ut i naturen här. Ut i naturen genom den springan, det kommer komma in kryp och skit. Blåsa in snö på dig på vintern. Fast det blåser säkert in snö på trollpackorna också så att... Vad fan kan du förvänta dig? Oj, ett offeraltare har vi. Det här med att man har fångat en liten kanin ute på sina marker så tar man in och bara hugger huvudet av den och dricker blodet. Jag vet, tänder någon röke så och liksom tillkallar sig andar. Var kniven nödvändig? Den känns lite... Jag vet inte. Var sover jag? Jag antar här uppe. Man kan sitta och titta upp sina fåglar i alla fall när man dricker sitt blod. Det är alltid något. Kniven är inte nödvändig alltså. Den känns lite onödig. Ni hade kunnat skita i kniven. Skålen, den här brickan. Fine. Kniven. Nej. Ja, här sover du då. På den. Och det är riktigt trollpackat att sova på den. Det är bara en fjäll från ett av alla djur man dödat och offrat. Lägger man sig här på kudden och tittar upp på de här vikingarna. Kan man göra? Det är ju... Återigen, varmt på sommaren, kallt och jävligt på vintern. När fan ska jag vara här? Våren och hösten typ. Men varför skulle jag vilja sitta i den här jävla grejen på våren och hösten? Här är det ju bara hål. Här är det ju bara hål rakt in ju. Ja, mer bara yta där man kan sitta. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha här. Det är ingen elektricitet så det är inte som att jag kan smälla upp ett skrivbord och bygga ett kontor direkt. Här kan man koka sin trolldryck. Alltså. Ja, nej. Det är ett riktigt trollpack i hem. Oj, titta. Här har vi något litet hus. Åh, vet du vad detta är? Det lär ju vara här inne man skiter ju. Jag gissar att det är här inne man skiter. Det är det. Det är här inne man skiter i ett hål i marken, såklart. Vad trodde jag? Ja, men den här skönheten kan ju då bli din för 1 miljon kronor. Och känner du då att så, nej, att skita i ett hål och koka trolldryck, det är inte värt 1 miljon kronor. Då kanske du är mer sugen på det här huset. Du kan nämligen köpa ett helt hotell. Ett helt fucking hotell för nästan exakt lika mycket pengar. I Ljusdal kommun, vi är alltså mitten av Sverige typ. Och vi har värdhus Lokatten. Jag är taggad. Så ut det var kallt och jävligt. Jag har faktiskt varit i Ljusdal en gång. Det var kallt och jävligt även då jag var där på vintern. Titta. Du får egen reception. Fy fan vad taggad jag är på detta. Egen reception. Jag ser små figurer. Jag ser en fucking fiskmås. Broschyrer. Oh my god. Man kan leva sin hotelldröm. Fy fan vad roligt. Här kan man stå. Välkommen säger man. God dagens. Välkommen till värdhus Simon. Vad får du lov att vara? Fiskmås. Bar. Man får egen bar. Grön är baren av någon anledning. Men titta, vi har ölglas. Alla möjliga glas. Mycket glas är det. Här kan man stå och vet så här. Servera lite. Hade man köpt det här, ja, det är ju bara jag här som man är i första receptionen. Så bara, men välkommen in i baren. Så går de in och så får man springa bakvägen. Och sen så bara, goddag, välkommen till baren. Matsal, oj. Ja, det känns inte så lyxigt när man ser det så här. Det var inte så lyxig bar, men ja. Det är ett möblemang match i alla fall baren. Så det är ju alltid nog att det finns en enhetlighet grönt genom rummet. Ja, dukar man fram frukost till sina liksom gäster. De med en liten macka, en liten skinkbit, en liten ostskiva som bara varsågoda. Titta, frukostflingor! Jag säger flingor! Oh my god. Ja, jag hade nu bytt ut inredningen tror jag. Det här är inte riktigt min vibe, men visst. Restaurangkök får man. Kan jag ha detta? Måste jag driva det som hotell om jag köper detta? Eller kan jag ha det bara bo i? Sjukt kök att laga sin mat i. Alltså det är ett rätt skarrigt restaurangkök i och för sig. Känns ju inte skitlyxet. Det får vara kul att laga middag i ett restaurangkök. Sjukaste salt och pepparkvarn jag har sett. Och vi har så en diskmaskin. Jävlar, när jag gick hotell och restaurangprogrammet på gymnasiet. Jävlar, jag kan min sån igen. Jag typ det enda jag fick göra. Jag gjorde sallad och jag diskade för jag var så fucking dålig. Det är liksom förvisat till de sämsta platserna i köket. Men det, jag är erfaren det. Man skickar in en sån backjävel, lyfter ner den grejen och så oj, vi har något allmänt utrymme. Ja, kan man ju sitta. Det ser ut som att jag är på liksom en riktigt dålig, du vet, sån skönhetssalong. Jag ska göra en spraytan. Sitter man här och väntar på sin tid, läser Damernas Värld. Den här passar inte riktigt in i den här miljön, men okej. Japp, absolut. Oj, här har vi en sjuk sittöv. TV-rum på övre plan heter detta. TV-rum på övre plan. Ja, är det för gästerna eller är det för mig? Eller vem är detta för? I riktigt sån 90-talsfotöljer. Jag ser också den här liksom gräsgröna mattan. Det är lite lodjur. Ja då. Konferenslokal har man. Och även hål i vägen, säger jag. Men den här kan man ju dra för så ser de ingenting. Här kan man hålla alla ljusstads liksom kommunfullmäktige möten. Matis! Ja, det är ändå... Det är ändå något, det är ändå coolt! Matis, känns inte som det finns så många bostäder längre. Oh, är det här hotellrummen? Och det var spartanskt inrätt. Det är så, hotellrum eller fängelsecell, ingen vet. Här kan man sitta.
deppigaste skrivbordet jag sett. Ja, vi har den här skrivbordet, vi har två sängar och vi har den här lampan då. Det är, allting har ju sett bättre dagar, får man ju fan om man säger. Här har ju tiden stått still. Det är som så här, riktigt dåligt vandrarhem på 80-talet bara. Men visst. Duschrum, hotellrum. Okej, så hotellrummen har ändå egna badrum. Det är ändå någonting. Det är ändå, då är det ändå ett riktigt hotell. Då är det inte ett vandrarhem. Här har vi ett hotellrum. Gult. Men lika deppet i övrigt. Shit, det har ju inte investerats i nya möbler här på liksom, vadå, 40 år typ. Den här är ju från typ 70-talet. Det är så som att man ska ha liksom en sommarstuga. Och så har vi de här då. Deppiga stolen man kan sitta på. Nu tror jag inte det är skit man som sitter på den stolen i och för sig. Men ändå. Och de här sängarna då. Japp. Yep. Tvättstuga. De har också sett bättre dagar. Shit, de här maskinerna är ju från typ 1965. Här kan man ju sitta där och bevaka så att maskinen inte börjar brinna. Bara... Gym! Man får gym! Åh fy fan! Det här är ju så jävligt 80-tal, hör ni. Satan! De här sakerna har stått här länge, kan jag meddela. Sparsamt med hantlar, men det finns ju två stycken åtminstone. Kan man ligga och... Oh, nej, ribbstolar. Jävligt coolt dock. Fy fan vad coolt att köpa detta och ha och bo i. Dyrt med elen i det här huset. Dyr uppvärmning för det är jävligt stort. Men att du kan köpa hela det här hotellet för 1 miljon kronor är fan mig sjukt. Oj, vi har spa-avdelning. Bastu. Återigen, basturum på hotell eller fängelse. Ingen vet. Jag menar, om Sveriges anstalt hade haft bastu, då hade det sett ut så här. Här ligger något på golvet. Jag vet inte vad. Vi kunde inte haft matchande sådana draperier. Nej, nej. Det här är ju otroligt anstalt alltså. Det här känns otroligt anstalt. Det känns pissoar eller vask. Ingen vet. Har vi annexet, lägenhet vänster. Det var en deppig lägenhet. Jag antar att det är något personalrum. Här bor man väl inte. Varför drog ni inte upp gardiner när ni skulle fota de här bilderna? Vad är det här för skit som står här? Här har vi också annexet, lägenhet vänster. Det här är samma lägenhet. Den här ser så deppig ut. Här kan vi ju sitta då. Och fåtöljerna, de har också sett bättre dagar. Det här är sånt 70-tals skit. Här står en skumgummimadrass. Element, jag antar att elementen funkar inte. För det står ett el-element här. Deppig säng. Här är då annexet, lägenhet vänster. Badrum. Alltså dunkar man är redo för kriget. Ja, såklart det lilla svenska duschmunstycket. Ja, det lilla vita svenska duschmunstycket. Ni alla vet, ni alla känner igen det. Det är så jävla stort alltså. Här saknas ju dock golv, så här måste man ju in och renovera lite. Men det är ju gigantiskt. Alltså, det är hur många rum som helst. Man blir ändå sugen. Jag måste ändå säga det. När man ser sån här, när jag kan få ett helt fucking hotell på liksom då många kvadratmeter. Det står inte så många kvadrat det är. Jag får ju 1,3 hektar mark. Det är liksom matsal och rum. Utrymme för 50 gäster. Det finns 10 rymliga hotellrum med 20 kvadratmeter. Så bara hotellrummen är 200 kvadratmeter. Plus då att det är liksom dusch och toalett till varje. Det finns då 2 lägenheter med kök och vardagsrum och sovrum utöver det. Så det är ju stort alltså. När jag kan köpa den liksom det här utrymmet, det här liksom storleken, för så lite pengar då. Men 1 miljon kronor, det är fan ingenting. Tänk om man hade bott här uppe. Tänk om man hade bott i Ljusdal och bara ville bo i Ljusdal. Fy fan vad coolt man hade kunnat ha det. Alltså det är ju så jävla vilda västern. Alltså värdshuset Lokatt. Hotell och restaurang. Bara skylten. Alltså det är så jävla coolt. Hade jag fått välja så hade jag köpt detta. Högsta bud 1 075 000. Som har till och med lagt budet under vad liksom utgångspriset är. 952 kvadratmeter. Alltså det är det sjukaste. Nu vill jag ju inte bo uppe i Ljusdal. Jag vet inte riktigt vad jag skulle göra där uppe. Men hade jag kunnat tänka mig att flytta, jag hade absolut kunnat tänka mig att köpa det här. 1 miljon kronor är ingenting. Det är så jävla billigt. Om någon sitter på en mille och känner att vi köper ett hotell i Ljusdal, var så fucking goda. Tackar mig senare. Tack så mycket för att ha tittat. Om du tyckte videon var rolig, ge en like, en kommentar så jag vet att ni finns. Jag uppskattar det supermycket. Vi får ta hand om varandra, så ses när vi ses. Oj!